Och drar vi dem snabbt nu då. I spår 1, nummer 303, Filip Högnerlid. Spår 2, nummer 307, Sofie Öhman. Spår 3, 301, Dennis Enberg. Spår 4, nummer 42, Sofia Lundberg. Spår 5, 304, Linnea Johansson från Kalix. Och i spår 6, då, nummer 306, Oskar Andersson. Vi har i ledningen. André, hon kom igång. Alternativet har ju varit nummer 306. Oskar Andersson upp till ledningen är han. Och på andra plats har vi nummer 303. Filip Högnerlid. Vi har väntat på nummer 42, Sofia Lundberg från Älvsbyn. Du var med och krigade om där i varje fall. Då var det väl rätt gjort att vänta på henne. Fyra hitet har vi då nummer 301. Där vi ser Lundberg. Sen hade vi då bil nummer 42 in i alternativet. Den kommer Dennis här nu, flygande upp på andra platsen. Dennis Enberg. Då gjorde han en tabbe här. Mellan gula flaggan och så upp mellan hindret får jag alltså inte göra omkörningar. Det gjorde Dennis här.